Naturresor Anneli Utter presenterar Kenya Explorer 2008. Hej, jag heter Anneli Utter. Det är jag som har naturresor. Just nu är jag hemma i Sverige. Jag bor i Tjuvkil som ligger strax norr om Göteborg. Men jag längtar allt lite tillbaka till Afrika. Och jag skulle gärna ta med dig på en resa som jag kallar för Kenya Explorer. De vida slätterna i dagens Kenya har kallats för mänsklighetens vagga. Naturen här bjuder på ett av världens mest mångskiftande djurliv. Kenya Explorer-resan har höga förväntningar på sig. Vad kommer vi då att få uppleva med naturresor? Ja, vad som är speciellt med Kenya Explorer, det är ju att vi kommer att uppleva många olika habitat, alltså många olika naturtyper. Och därmed också många olika typer av både däggdjur och fåglar. Och vi kommer att möta många olika folkgrupper då. Kenya ligger i Östafrika. Huvudstaden heter Nairobi och ekvatorn skär genom landet. Vi börjar med en kort flygresa. Ekvatorn markerar lika avstånd till såväl Nordpolen som Sydpolen. Tändstickorna roterar medurs på norra halvklotet och tvärtom på södra halvklotet. Vad ska man tro? Men ingenting händer mitt på ekvatorn. Fenomenet kallas för Coriolis-effekten. Vår första anhalt är ranchen El Karama i Laikipia. Här bor vi avskilt och är helt ensamma. Härligt! Ingen mer som skulle ha öl? Vi befinner oss i ett habitat man kallar för semidesert, en halvöken. Även om det just i år är ganska grönt, för det har faktiskt regnat för några veckor sedan. Djurlivet här då? Vi kommer och möta Gravy Zebra, hoppas jag. Gravy Zebra är en smalrandig zebra som det finns väldigt få kvar av på jorden. Och de finns bara just runt det här området. Det här är alltså reticulated giraffe, eller nätgiraff som vi säger på svenska. Nu ser vi hur olika de kan vara i färgerna. Vi har tur, för här uppenbarar sig Gravy Zebra. Notera de stora öronen. Vi avslutar dagen med en drink i solnedgången. Mm.
Hur definierar då Anneli vårt boende på El Karama och på resan? Som jag tycker man kan kalla lite bushlyx. Alltså vi lever här ute där det bara är djur runt omkring oss. Men ändå har vi goda sängar och en skön dusch. Och ställena är byggda av naturmaterial. Det är ju ekoturism och det är ju det som är ledstjärnan då i min verksamhet. Att man ska jobba då med ekoturism och så nära naturen som möjligt. Och med så lite påverkan på naturen som möjligt. Och att det ska gynna befolkningen. För min filosofi, eller ekoturismens filosofi, är ju att om människorna som lever runt de vilda djuren har det bra och får en del av den här kakan, av den ekonomiska kakan, då kommer de också och tycka att det är viktigt att bevara de här djuren. Emma? Ja, Josef. Okay, safari. Safari. Let's go and have some fun together. Josef berättar om Laikipia Predictas Project, som innefattar den skygga leoparden. That's a leopard kill, and that's how they put their leftovers so that hyenas cannot get it from the ground and the vultures cannot get from the top. Yeah, that's it. To prove it, leopard. Not like a cheetah, whereby you find a cheetah in open places. You find a leopard in thick places. Giraffes lives in a group of females and males, and sometimes you can find a group of males by themselves. Jag tror att de återkommer då för att de gillar typen av resa, stilen på resan, små grupper. Vi har genomgångar, vi kommer att gå igenom vad vi har sett för djur. Man får verkligen utlopp för sitt naturintresse. I Laikipia finns även diktikantilopen och hyraxen. Den där som sitter där uppe sitter egentligen ganska fint. På väg från Laikipia stannar vi till på en kenyansk skola. Nyfikenheten på oss är stor. Jag tycker vi samlar ihop oss. Thompson's Falls ligger på hög höjd nära Nya Hororo. Sedan ska vi ner på lägre mark och The Great Rift Valley, den östafrikanska gravsänkan, är ett unikt naturfenomen som skapades för 35 miljoner år sedan då kontinentalplattorna var på drift. Ja.
båtturen tar oss till vårt andra stopp på Kenya Explorer. Sötvattensjön Lake Baringo och ön Samatian Island. Ja, vi har nu kommit till Samatian Island som är en ö i Lake Baringo. Och Baringosjön, den ligger ju i den här stora förkastningsbrickan då, som kallas för Great Rift Valley, som faktiskt syns ända ifrån månen. Vad kommer att hända här då? Och imorgon bitti då så kommer vi att köpa fisk då av stamfolket som lever runt omkring den här sjön. Och vi kommer att kasta ut fisk och hoppas då att African Fish Eagle kommer och tar bytet mitt framför näsan på oss om vi har tur. Men det gäller att vara snabb, för det går fort. Ja, nu är det snart dags. Vi ska försöka mata den afrikanska fiskeörnen här. Nu närmar den sig. Här får vi se vilka som är med. Oj, oj, oj. Baringosjön har upp till 450 stycken olika dokumenterade arter och fåglar. Några av öarna här har varma källor. Samma sida, 12:an där, så har vi Great White Egret. Resesällskapets yngste deltagare är hittills jättenöjd. Frågan är om man kan toppa det här. Jag fick ju en riktigt bra bild på den där örnen då. Det måste nog vara, om inte den bästa, så en av de bästa bilderna jag någonsin tagit. Jag gillar hennes upplägg på resor. Jag gillar det. Hon har det jag vill ha när jag reser. Det är mycket fokus på djur och det är jag glad för. Sen tycker jag det är bra att vi också får möjlighet att träffa som stammar och åka runt lite på vägarna och se mer av Afrika än bara parkerna. På andra sidan Baringosjön lever just nu nomadfolket pokotterna. Pokotterna rör sig med sina kor där det finns vattentillgång. Till gränsen mot Uganda i väst och upp mot Lake Turkana i norr. In pokot they don't separate the children and the female. They all live together. When they give out their lady to be married by another person, those people bring 24 cows. Hövdingen smakar av det koagulerade blodet. Tibangor vägleder ungdomarna.
So I've been asking them to search for a good life, a safe life, and a long life. No depending of a cow which when it dies, your future dies. Ja, vad vi har här så är det en yellowbill-stalk och den har vi letat efter ett bra tag nu. Jag tycker den ser så rolig ut. Den har sitt gula näbb och sen det här röda bandet över ögonen. Jag tycker om de här kontrasterna som vi har på resan. Först med El Karama som är då halvöken, semidesert. Och sen kommer vi här och bor på en ö mitt i en sjö. Och sen kommer vi då till Lake Nakuru och alla däggdjuren och det speciella habitatet, den naturtypen. För att senare avsluta på savannen i Masai Mara. Det är dags att lämna Rebecca och hennes vänner på Samatian Island. Det är en jättevacker sodasjö här med mängder av flamingo. En ganska liten park. Den här har världsarvstatus. Och vi hoppas förstås på leoparder och vita noshörningar, kanske svarta. Mycket flamingo och det finns en hel del andra djur här också. Ja, Lake Nakuru är ju världsberömt för sina miljoner flamingoer, både den större och den mindre varianten. Bristen på utlopp har gjort att mineraler av vulkanisk jord och sten under tusentals år gjort vattnet alkaliskt med natriumkarbonat. Vattnet i sjön är inte drickbart, men flamingoerna lever av en speciell cyanobakterie eller alg som finns vid vattenytan. Skillnaden mellan sjöarna här är att det här är ju en sodasjö, en saltvattensjö, medan Lake Baringo är en färskvattensjö. Och där i Lake Baringo så finns det ju gott om African fish eagle som vi såg riktigt bra. Och ja, det är mycket biätare och mycket vävarfåglar, ett helt annat fågelliv. Här har vi pelikanerna, vi har flamingo, vi har olika typer av storkar. Vi hade yellowbill stork här när vi kom in precis. Nu är det marabostorkarna som står kvar här och dricker vatten. Parken har även blivit en fristad för en utrotningshotad art, noshörningen. Ni är på väg rakt emot oss. Det här är en vit noshörning. Och nu kan vi tydligt se hur den här läppen är ju rektangulär. Den vita noshörningen äter ju gräs.
När den vite mannen kom hit blev han snabbt sjuk av malaria och gula febern, men inte av ett speciellt träd som man först trodde, utan för att Yellowbark acacia tree växer där det finns mycket vatten. Och där det finns mycket vatten så finns det också mycket myggor. Och det är där som malaria och yellow fever finns. Det är den tjockaste, jag börjar med den. Ja. So we have another beautiful day. We see what we see. Morgonljuset är sällsynt vackert och en waterback springer förbi oss. Flamingoerna pendlar mellan Lake Nakuru och en annan sjö. Because they like to go to Lake Bogoria, which has got hot springs. So they will, each flamingo will lay one egg, and then they will come here. They come here as white, you see. And once they start eating the algae here, then they start getting the pink. Ett skådespel utan dess like. Ett spår av en leopard. Safari, safari! Ja, vi har nu varit i Nakuru och nu ska vi flyga till Masai Mara. Så ikväll blir det game drive i Masai Mara. Welcome to the Masai Mara. Masai Mara blir avslutningen och det hoppas jag ska bli liksom crescendot på den här resan med mängder av djur. Det är ju faktiskt världens viltrikaste område just den här tiden på året. Jag lägger alltid mina Kenya Explorer-resor i september, oktober. För det är ju då den stora gnuvandringen sker. Masai Mara är ett game reserve och en förlängning av nationalparken Serengeti i Tanzania och ligger i södra Kenya. It's very good. Handley water is actually is working and ecotourism, and it's wonderful because the ecotourism, even me I join that because I like, and that's why I visit her and Sweden. Det är ju så att det är honorna som är de starka i flocken. Det är de som bestämmer, och alla djur då som kommer in sist i flocken, de blir då lägre i rang. Och det är så att när hannarna är könsmogna i en flock, då blir det så att de måste lämna flocken och söka sig till en ny flock. Och då, i och med att de kommer in sent i flocken, så är de alltid lägst i rang. Det här är den afrikanska elefanten, Loxodonta africana. Den är ju världens största landlevande däggdjur. Jag tycker det är väldigt spännande, för de är ju väldigt sociala och att de kommunicerar så mycket med varandra, och kloka djur. Alltså man säger inte elefantminne, det är inte för inte, utan de har verkligen ett väldigt gott minne. Thank you.
det finns en leopard här någonstans. Mycket riktigt. En ung leopard har fått tag på en impala. Det var en otrolig upplevelse för mig också. Jag har sett leopard många gånger, men just det här att få se med byte och liksom hur den släpade fram till trät. Och jag tycker just det här när den liksom vände sin blick uppåt, man såg hur gärna den ville upp då, fast det var nog lite tungt även om leoparderna är otroligt starka. Och sen känner jag ju stor glädje också att liksom de flesta av mina gäster också fick chans att se den. Så för mig är det lite dubbel glädje. Jag tycker det var helt underbart. Det var fantastiskt. Det var ju precis det djuret jag ville se mest av allting. Och vi fick en fantastisk upplevelse alltså. Och innan mörkret faller får vi även se den extremt sällsynta spetsnoshörningen. På JK Mara Camp för att se ytterligare ett kattdjur. Geparden är tyvärr också på gränsen till utrotningshotad. Vad tycker då sällskapet om Kenya Explorer? Den har varit fantastisk. Det har varit så mycket naturupplevelser som man kan tänka sig. Det är också ett väldigt trevligt sällskap med många med liknande intressen inom natur och foto. Anneli är så flexibel så att där är någonting så åker vi dit och tittar, eller och det händer någonting annat där så åker vi dit och tittar, och det är inte så att vi måste följa ett schema och följa. Frukost med en ganska skåplig vy. Snart ska den tämligen anonyma gnuen spela huvudrollen i ett hisnande äventyr. Men först till lejonen. Vi är här nu vid Talek River. Och här är det alltid en lejonflock som håller till. Och just nu ser vi en hona och hennes två ungar.
Allt är lika ljuvligt varje gång. Vi kikar lite efter en gammal hona som har ett brutet ben. Och det, jag har sett henne här under många år. Och hon verkar vara lite barnvakt sådär. Och när de andra är ute och jagar och sen när de har fått ett byte så ropar de på henne. Det är lite fint. Det är den enda katten som lever i flock. Den enda sociala katten faktiskt. Om en liten stund ska gnuerna korsa en annan flod, Mara River. Varför? Och det är för att de har betat färdigt här, men på andra sidan, när de kommer in en bit emot Serengeti till, så finns det nytt fräscht bete och regnen börjar där. Jag är väldigt glad att se att kan man säga, uppförandet på bilar och chaufförer har blivit mycket, mycket bättre här i Masai Mara. Och ärligt talat så är det första gången som jag upplever det här att vi står en bit ifrån floden för att inte störa gnuerna. Alla hade inte lika stor tur. Vår unga leopard har nu fått upp sitt betydligt lättare byte i trädet. Det var min förhoppning att den här resan skulle vara upplagd på ett sånt sätt så att man verkligen skulle utnyttja tiden och få ut väldigt mycket av den. Och det har funkat jättebra. Nattsafari och sedan besök på den lokala Maasai-pubben. Ser vi elefant på långt håll så är det bäst att gå åt andra hållet. Enjoy the savanna.
Moses och hans masajer spanar efter vilt. We go down for the swamps. En olympisk gudinna från de småländska skogarna imponerar än en gång på masajerna. Very good. Vi fick ju se det Big Five på en dag. Och det är klart, mycket mer kan man inte begära. Plus, jag tycker det är bra det här med att vi byter mycket boende. Och det gör att vi får se väldigt mycket av Kenya. Turtle egret. Samma sida. Great white egret. Savarin jama. Okej. Ja. Hej volym. Ja. Det blir en sista safaritur innan hemresan. Och vad vore väl Masai Mara utan lejonen? Vad lockar nästa gång med naturresor? Nästa resa, det skulle väl vara... Alltså Alaska låter inte helt dumt. Jag tror att jag kommer att i alla fall åka till Dominica med Anneli nästa år. Där är det ju valarna och lite grann för naturen. Uganda eller Dominica? Någon av de två? Tigerresan faktiskt också. 2010 tänkte jag där. Så. Och jag kände ju Zimbabwe-resan var ju en resa som jag, det sög direkt. Det är människorna. Det är ett sätt att leva och... Alla möten med människorna och djuren och deras livsfilosofi. Jag tror vi har mycket att lära. Nå, vad tyckte du? Var det här någonting för dig? I så fall så kan du gå in på vår hemsida naturresor.com. Där kan du läsa om alla våra resor till vilda djur. Där kan du också prenumerera på vårat nyhetsbrev. Kanske blir din nästa resa en resa i ekoturismens anda.